Ja. Ja. Och då är det vittnesförhör med Marianne Mattsson i Wennergren som ställer frågor. Varsågod. Tack så mycket, ordförande. Hej Marianne, hör du mig? Hej. Hej. Ja, det är bra. Jättebra. Du vet vad det här gäller, eller hur? Ja. Mm. Och det gäller ju då, kan jag förklara för övriga, att det gäller en undersökning som har gjorts av er på NFC, av dig och en kollega till dig, vad jag förstår, som heter Mette Björnsköld. Det stämmer. Och då avser du då ett särskilt beslag av pistol då med märket Sig Sauer, och för rättens kännedom så kan jag säga att det är sidan 215 uppehåller sig på. Så min fråga till dig är ju den här, de här DNA-fynden som gjordes på det här vapnet. Vad kan du säga om undersökningen generellt sett av DNA-fynd och i det här fallet specifikt? Ja, vi har ju undersökt då 7 områden, tror jag. 1, 2, 3, 4, 5. 7 områden på den här pistolen enligt rutin som vi använder för att undersöka vapen. Man säkrar av på de platser där man förväntas att man ska kunna hitta DNA. Och i 2 av de här områdena så har vi då påvisat DNA på fram till på kolven. Så finns det DNA som visar en blandning av DNA från minst 4 personer. Och där har vi en huvuddel av DNA som kommer från en person, Felix Yusofi, med grad 4. Och vi har en mindre del, där del av DNA kommer ifrån Josef Markli med grad 4 då också. I nästa område, en magasinspärr, så är det också en blandning av DNA från minst 4 personer. Och där har vi en grad plus 3, att del av det här DNA kommer ifrån Josef Markli. I övrigt så har vi då på de andra 5 undersökta områdena påvisat DNA. Och där är det då en huvuddel från en annan person. Den här Felix Yusofi som jag pratade om. Men Josef Markli som vi pratade om här då finns på 2 ställen. Just det. Och när man pratar om huvuddel och mindre del, vad är det för koncentration, kan man säga det? Och vad går gränsen för en mindre del då? Alltså jag har en koncentration, men jag tror inte att det säger någonting om jag säger siffror. Men när man ser det, att man, om man har en huvuddel av DNA, så kan man se att det är proportionsskillnader, så att man har en tydlig huvuddel från en person. Och sen finns det ytterligare DNA i mindre del då. Om man tänker sig som att vi får ut ett elektroferogram, heter det som toppar en kurva. Och då ser man starka toppar gentemot svagare toppar. Så att man kan läsa ut det här. Och det är det fram på kolven här. På magasinsspärren så är det en blandning av 4 personer. Men där är det inte någon tydlig huvuddel. Utan där är det ett blandat DNA från minst 4 personer. Mm, just det. Och hur länge, kan man säga någonting om hur länge DNA har funnits på ett specifikt område eller på ett föremål? Nej, det kan man inte göra. DNA är ju hållbart om man inte utsätter det för sol eller fukt. Men det är också så är det varje överföringssteg, om någon eller om någon tar det, eller hur man har hanterat det, gör ju att det försvinner DNA eller att det hålls kvar. Men om du lägger en pistol i en mörk garderob och inte rör den, då kan det sitta kvar länge DNA om det påförts tidigare. Vad skulle kunna vara länge? Pratar vi månader till exempel? År? Ja, det är år kan det handla om. Mm, just det. Och så hur är det sen då med hur DNA kan ha avsatts? Kan man säga någonting utifrån de tester som ni gör i jämförelser? Nej. Om hur det har avsatts? Vi kan bara säga att det finns där, men hur det har avsatts kan ju inte vi säga något om. Mm.
Är det möjligt att det kan avsättas DNA generellt sett genom det, jag vet att du har benämnt det som sekundär överföring, det vill säga att man inte har en direkt kontakt med det aktuella föremålet utan att det har avsatts genom då ett förmedlande föremål eller ett rum? Ja, det går inte att utesluta att det kan vara så. Eller att man har en indirekt överföring via om någon annan skulle ha fått på sig den här personens DNA på sina händer och så ta i det. Men generellt så bedömer man sannolikheten att man ska få fram ett DNA-resultat mycket lägre än om DNA har överförts direkt då, genom att man har kontakt med det. Men så är det ju. Men det går inte att utesluta att det inte kan komma till på annat vis. I det här specifika fallet, kan man utesluta att den DNA som ni har påträffat har avsatts genom sekundär överföring, genom kontakt med andra föremål där personens DNA har funnits? Nej, det kan vi inte. Nej. Tack, då har inte jag några fler frågor. Ja. Åklagaren? Bara så att jag uppfattade dig rätt här. Att du sa att det var mycket mindre sannolikhet för att få DNA genom sekundär överföring än om man har rört föremålet. Förstod jag det rätt då? Ja, generellt så bedömer man sannolikheten att få ett DNA-resultat var lägre om det överförs sekundärt då, mot att man tar i någonting. Det är ju så att vid varje överföringssteg så minskar ju sannolikheten för att DNA överförs i många steg då. Just det. Och så sa du också att ja precis, för du sa det innan, om jag förstod det rätt, att vid varje överföringssteg så försvinner DNA, men om det ligger orört i en mörk garderob så kan det sitta kvar länge. Ja, precis. Det är ju, alltså, fukt och solljus förstör DNA, men en torr förvaring i mörker, då kan det sitta kvar länge. Och nu har du ju, när du har beskrivit nu, så har du ju pratat om Felix och Malky specifikt på det här vapnet, men det framgår ju av undersökningsprotokollet att det är flera personer, ja, det, som har kopplat DNA. Jag missade det. På magasinspärren där så finns det ju även två andra personer, en med grad 4 och en med grad 3. Den ena heter Tefik Idik och den andra heter Ahmad Sayed Hashimah med en grad 3 där då. Just det. Nej, den är, ja, just det, med 3. Och på den andra delen fram till på kolven där har vi ju inga andra personer som vi har jämfört mot, därför att de som fanns här hade inte tillräckligt mycket överensstämmelse för man ska räkna på det. Just det. Ja. Ja, jag tror att jag kan stanna så, tack. Nej. Då tackar vi för din medverkan nu. Tack. Ja, tack för detta. Hej då. Hej.